Jag valde STAG för gemenskapen. Inriktningen verkade bra. Det går ju 1000 elever här så man hittar nog några kompisar, vem man än är. Och det är nog bäst att vara sig själv. Det finns alla typer av människor och det är det som är det skönaste, att man kan vara sig själv utan att någon lägger märke till en, för det är så stor skola och då sticker man inte ut liksom för mycket. När jag valde gymnasium tänkte jag att jag ville träna så mycket som möjligt och få tid att utveckla det som jag inte har tid att göra under träningarna då. Vi får träna 3 dagar i veckan på skoltid och vi går i en klass med bara fotbollsspelare. Jag tycker det är en liksom härlig känsla på skolan. Det liksom känns som en så här, skola. Ja, eleverna tycker om skolan, känns det. STAG har väldigt mycket roliga aktiviteter som rugbyn, STAG-jakten, mycket sånt. Jag är ju med i rugbyn själv och spelar och så är jag med i elevkåren. Det händer så himla mycket och rugbyn är absolut det bästa. Det är bara helt trivs här. Jag har mycket kompisar. Det är det jag. Ja, vad ska man svara på det? Jag vill hälsa och tacka mamma. För att hon uppfostrat inte det när jag är idag. Tack. Thank you.